Okej, dags för en extra rolig fråga. Varför är kycklingar smartare, bättre och bättre kycklingben? Haha, haha. Okej, slut på larvigheterna. Vi säger den riktiga frågan. Varför är kycklingar, reptiler, fiskar bättre på att lägga ägg? Jämförelse med människor, vet du det? Jo, nu blir det lite knasigt. Vi kläcker den här idén direkt. Hönor lägger ju ägg som om det vore deras heltidsjobb. Kackel, kackel. Men ni människor då? Ja, ni är inte riktigt gjorda för den grejen. För det första kan ni tänka er vilket kaos det skulle bli. Glöm frukosten, ni skulle ha explosioner hela dagen. Och snacka om kladdet. Gula överallt. Hönor har ju specialutrustning, typ en äggfabrik där inne. Men ni människor, ni är mer som kiosken på en basketbollmatch. Goda snacks, men inga ägg. Och tänk er människor som ruvar på ägg. Då kan ni glömma se på YouTube och äta ägg, macka och tårta. Hej då ägg. Så nästa gång du knäcker ett ägg, ge lite frön till människornas bästa fjäderbeklädda vänner. De är de riktiga frukosthjältarna. Och kom ihåg, gott folk, vissa saker är bäst att lämna till proffsen. Låt oss höns fortsätta lägga ägg och låt oss fortsätta äta människor. Haha! Like and subscribe på KAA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